Hej och välkomna till en ny video där jag, Dr. Fopp, ska köra det här som heter Blood and Iron. Det är ett spel som utspelar sig under Napoleonkriget. Krigen helt enkelt. Om ni inte vet vad det är, vet ju jag, för jag är väldigt intresserad av historia faktiskt. Men då var Napoleon kejsaren över Frankrike. Började kriga massor under slutet av 1700-talet och början av 1800 pågick de. Ja, och nu är vi i Preussen. Alltså, det var ett rike i Tyskland. Det är Preussen mot Frankrike. Och ja, jag är en Preussenbo. Ja, jag har en flöjt här för jag är musiker. Så jag spelar den här. Den tycker jag är bra. Som bygger. Är det någon här? Du kommer från Preussen. Ja, bra. Hej. Jag kan spela lite fin musik för er. Oj, vi har barrierat oss in i någon sovrum. Någon stackars människas hus. Öppna dörren. Oj, hur? Uppskattar ni min musik eller va? Det verkar som att ni inte gillar det. Okej, han säger move. Ja, men okej. Jag hugger sönder den här. Sorry, men jag måste. För att komma ut. Vänta. Okej, jag spelar den här. The Hochschild Marsch. Oj, jag lägger den där över fransan. Kolla. Aha. Det där är en fransman. Ah, han kommer. Det är de sista fransmännen. Ha! Ah! Ah! Nej, aj! Nej, Benjamin Rotoff. Jag förstår vad de tänker göra. I förra gamet, han barrierade sin med typ 1000 grejer i sitt hus. Det var kanske inte jättekul. Eller jag var död då. Jag dog typ... Jo, men just det, då var jag fransman. Men... Hans barriär ställde till. När jag försökte kliva in och skydda mig där inne, då var det så mycket grejer så jag kunde inte komma igenom. Och då stod det någon preussisk krigare och försökte och sköt mig. Bra, de står där ute redo med gevär. Ja, döda honom! Han dödade jättemånga på slutet, den där Benjamin Aronino. Yes, döda honom. Yes. Eller vänta. Ja, det var... Yay, Preussen har vunnit. Yay. Här är en liten ful stad. Eller... Man ska nog inte säga stad. Man ska nog säga by. Åh, nu ska vi rösta. Nej, den tycker jag verkade kul förut. Men Farmland, den har jag faktiskt aldrig testat. Jag har inte kört det här jättemycket.
Nej, vänta. Jag är in United Kingdom. De vill jag mer än fransmännen i alla fall. Det kanske var alla som var i Preussen. I det preussiska laget som... Ja, Preussen och England. Om jag inte har fel nu så var de allierade. Jag kan ha fel, men jag tror det. Så då... Ja, och fransmännen var ju med på förra striden också. Jag tror de också. Oj, här kunde man visst inte vara. Det var helt tomt. Det här är ju ett bra ställe att barriera sig in på. Kan man sätta massa grejer så att man fienderna inte kan komma in här. Och sen står man här uppe med musköter. Och skjuter alla. Som försöker ju... charge in. Åh nej! Jag glömde att... Ta officer, det är mycket, jag tycker mycket mer om det. Buttermilk biscuits. Vad säger folk? Okej, jag tror det där är typ en som är släkt, men som jag körde med igår. Han snackade hela tiden om dinner, alltså middag. Jag förstår inte varför. Okej, här tar jag... Är det en fransman? Hjälp! Okej. Jag har mitt gevär redo. Vänta, han heter Military Dude. Nej, det där var en fransman som sa det där. Det här är ett av de mest komplicerade strategispelen jag vet på Roblox. Okej. Okay. Åh, kolla en vit häst! Den är död. Kom upp! Åh, det är en fransman här! Hörru! Så. Okej, nu måste jag ladda om. Men varför går den? Åh nej, nu har jag förstört mitt gevär. De här gevären, eller kanske inte förstör, men det har låst sig på något konstigt sätt. Som jag inte vet hur man... Åh nej, där, det där. Nej, vänta, den hade ju en röd rockarna. Åh, vilka fina grödor vi har här på fältet. Kolla. Vi måste kolla upp dem mer. Äsch, det får vi göra sen. Oj. Om ni ser... där... Oj, är det där den sista av dem? Jag tror det. Jo. Typ ingen engelsk soldat har såna där kläder. De har typ bara svarta och röda. De allra flesta är röda. Vad känt faktum. No, we like team. Okej, vart finns det att ta? Hej. Musköt, vänta. Jo, men den... Det borde ju gå att sticka med den här. Oj. Man såg sköt lite. Aj, alla dog. Men vad? Okej. Bara gå. Så. Nu är jag i kavalleriet.
Och jag har en trumpet. Det är alltid kul att ha, typ, jag älskar att ha en instrument. Kanske är lite fegt, men det är ändå kul. Här är en liten kanon. Men ett, jag vill blåsa. Hallå? Okej, nu har jag min. British boots. Det där ser ut som en fransman. Det där måste ju vara en fransman. Efter honom. Nej. Hörru. Du hugger inte mig. Ja. Ah! Nej. Hur hoppar man på hästen då? Så. Nej. Nej, men oj. Jag måste hugga honom. Attack! Nej, du hugger inte min kompis. Äsch, jag struntar i honom. Tja! Nej, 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 han är med oss. Oj. Typ alla deras män är ju kavallerister. Men då rider jag runt lite här och letar efter någon. Åh nej. Hjälp. Okej, jag går hem hit. Hur? Au! Hallå, ni kan ju inte bara springa på... Au, oj. Springa på mig sådär. Åh nej! Okej, men jag ska vita... provar att vara officer i kavalleri. Jag har aldrig provat. Vad håller han på med? Han ligger ner. Åh nej, men hugg dem. Åh nej, hur kunde du gå så här? Kanske var för att vi hade för mycket kavalleri. Jag tror inte kavalleri. Nej, det är för mig, jag kan inte rida. Typ. Eller rida och slåss för mig är jättesvårt, så jag ska nog inte köra. Åh nej! Eller i alla fall... Hahaha, killo. Vem är det som blåser i trumpet? Han. Nej! Alltså slå tillbaks. The experiment. Han har bara stått AFK jättelänge. Det gjorde han för typ 20 minuter sedan. Också. Okej, fransmännen har vunnit. Yay. Nej, vänta, det var ju inte bra alls bra. Varför säger jag yay? Jag väntar. Okej, nu har jag ganska lite tid på mig, men... Och sen officer to battle. Så. För nu ska jag vara fransman. För det verkade gå bäst för dem. Och nu är de frans... Nej, vänta. Okej, nu är det typ lika. Nej, vänta. Nu... Aha, det var ju inget bra att vara officer. Om man är bara det här. Attack! Attack! For the motherland! Charge! Ha! Aj!
Där borta kommer britterna. Jag hoppar av min häst. Okej, fire här. Jag tror jag kan. Oj, förlåt. Åh nej! Akta! Oh my god. Ah! Hjälp! Oj, jag är en av de sista. Och nej, jag har typ inget liv kvar. Åh nej! Au! Men nu ska jag hela tiden satsa på britterna. Men varför går det inte? Hallå, ja, men då gör jag så här. Oj då. Men blood and iron. Men jag har ju installerat Roblox för jättelänge sedan. Eller typ i somras var det. Inte så länge sedan. Undrar om jag kommer in på samma mark. Den här vägen. Oj. Det går bäst för. Ja, men jag vill inte gå in på credits. Men. En var det väl. Bara då. Och sen Great Britain. Ja, men. Okej då, då spektiterar jag väl. Okej, det där... Nej, det där var också en brittisk soldat. Men den hade inga röda rockar. Här är lite döda fransmän. Någon av dem kanske händelsevis är jag. Är han här inne? Varför skjuter ni då? Om det inte är någon. Han kanske är här inne. Ja, här inne är han. Gå in där. Hörrni. Ja, bra. Han ju gömmer sig bakom hörbollarna. Det är inte så smart om det kommer, som nu, flera, ganska många fiender. Varför går den uppifrån? Jag tror det är som en skriver, för man brukar inte stå av och sådär. Arrest him. Hallå, ni dödar ju honom. Där ska någon arrestera honom. Men bara ta koll på honom. Bara gå in där med ett svärd och hugg honom. Det är ju exakt vad han förtjänar. Ja! Jag har nästan aldrig varit med om att de har spelat sån där musik. Men det var ändå bra. Jag vill egentligen höra sån här musik hela tiden, typ. Och vänta. Nej, battle. Och dra fiffer. Det älskar jag. Så. Då har man typ en. Det heter inte visselpipa. Vad heter den där? Flöjt heter det, just det. Flöjt. Det är så jag ska kolla, det här är en flöjt.
British. Jag spelar för alla soldater. Kanske jag har tappat lite moral. Hallå, ladda om då. Ni kan spela musik. Jag spelar mer musik om ni sköter om kanonen. Vad hände där? Han bara dog. Vem är du? Är du? Jag tror han är en fransman. Han kör för mig. Ja, han är en fransman. Hugga honom. Det är ingen fransman. Åh nej! Det kommer den igen! Alltså jag är nära på att bara springa iväg i verkligheten. Vänta! Aha. Ja, jag trodde det där var en. Nej. Vi mördar hästen lite. Så att vi får middag. Slaktaren. Spela musik för den. Den här. Rule bitch honey. Och nej, där har den barrierat sig som bara den. Lille Rulo. Eller vad det stod där. Ska vi ju rusha? Vad jag ser så är det typ 1 miljard soldater. Ta bara med. Oj, hans kompis är död. Charge! Attack! Hugga dem! Åh nej! Nej! Nu snubbar bakom knuten. Var det där min kompis eller var det min fiende? Bra! Bra! Men nu in i ladan som fortsatt att dans. Vem är du? Jaha, det där var ju min kompis. Jag går upp här och kollar lite. Okej, vart tog min kompis vägen då? Hallå? Oj, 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 oj.
spela lite musik. Vart är han? Oj! Vart är min kompis? Hallå? Vart tog han vägen? Okej, de är typ fem ungefär. De sticker fram. Oj. Det här är inte universums bästa situation. Kan han inte. Oj, jag såg att de är i alla fall två. Är du en fransman, eller? Åh nej, jag såg dem. Tror han är en britt? Ja, det är han. Åh, hjälp! Okej! Ah, hjälp mig. Hjälp! Ah! Helvete. Vad är det som händer? Hjälp! Mamma! Hjälp! Ja! Försäkring! Okej, charge. Vem sa det? Military dude. Det är den fransken! Kill them! Ta dem! Bra. Okej. Bra. Nu är det bara för att se tre kvar. Och vi är fyra. Ja, allt fast. Man kan nog säga att vi är nästan tre. För jag har typ inget liv kvar. Kommer jag skjuta mig så fort som chansen. Jag tyckte det var någon som hög. Vänta! Vem är du? Är du från vårt land? Ja, du var. Du var med en britt. En episk strid. Okej, jag tror de gömmer sig. Här pågår det någonting. Nu har vi. Nej, vänta, det var fransmännen. Nej, en av våra. Hur många har vi kvar? Vi har två. Åh nej, det där är en fransman. Måste det vara. Det mest opassande.
Ja. Snälla. Ni hinner inte ta mig. Snälla. Yes. Haha. Jag lyckades överleva. Men vänta. Oj, nu blev det en ny. Den här är kul. Nu vänta, hur kan man inte rösta om? Usch. Men usch. Fiffer. Nej, jag vill vara officer. Hallå? Okej. Okay. Jag har ju fair här. Okej, okay. Bald. Oj, då var man. Stubble. Oj, nej, nej, verkligen inte. Okej, okay, det där. Colleen. Okej, okay, men fair. Det där för. Just det här är... Nej, nej, jag vill verkligen inte vara från Bavarien. Nej, nej, nej. Absolut inte. Det här är österrikarna. Officer... Nej, jag har faktiskt aldrig varit från artilleri, så det ska jag prova. Jag vill se om det är kul. Här är vårt läger. Och nu... Nej, aha. Vi ska spawna... Vad är en rammer? Jaha, det är en sån här. Och men hur... Hur sotar man med den här då? Eller jag vet knappt... Jag vet bara att man ska använda den här, men jag vet inte varför. Round shot, canister shot. Esch. E. Round shot for... Det är väl bra. Okej. Okay. Ska jag sopa den här nu? Okej. Okay. Då ska jag nog avfyra den. Okej. Okay. Boom. Hur avfyrar man då? Hur avfyrar man? Nej, dumma kanonen. Okej, okay, jag tar med round shot. E. Och sen ska jag ta ett canister. Kan man ha flera round shot? Nej. Nu går jag ut med mitt svärd. Vem är du? Från vilken sida är du? Okej. Okay. Du är skjut honom! Nej, vad säger jag? Slå honom, eller skjut honom. Spelar egentligen ingen roll. Okej, okay. Jag tror jag har gjort allting. Men varför funkar inte det här? Hur skjuter man? Oj, oj. Men hur tusan... Aj! Vad är det för tusan som händer? Hjälp! Okej, jag är inte så bra på kanoner. Okej, det där är en bavarisk soldat, det vet jag. Eller bayersk, säger man på svenska. Oj, då... Okej, nice. Det var någon där borta. Här! Bra! Nice, grabbar. Men man kanske måste vara någon högre grad. Okej, okay, nu sätter jag mig här. Okej, okay, jag har förstört hela kanonen. Skjut! Sikta på den där snubben! Du är från Bavarien. Nej, han högg mig. Skjut honom! Okej, okay, då provar jag med den här kanonen. Okej, okay, ska man först sätta i skottet? Åh, nej, hjälp! Hjälp! Okej.
Och sen så typ sätter man in den här. Nej. Okej, då cleanar man lite. Men nu skjuter man! Hjälp! Hjälp, hjälp, hjälp! Han sitter fast. Hugg honom. Hans häst också. Den ska få bli middag. Mums. Han ska också få bli det. Hugg honom. Från vilken sida kom... Hjälp, hjälp! Fanders. Oj, jag måste gå och göra en grej. Så, så nu är jag tillbaks. Ändå kan jag lite gick bort. Vad? Att jag skulle äta frukost. Jag har en del Robux, så jag skulle vilja... Jag skulle faktiskt tycka att det var bra om det fanns... Vad heter det? Kommer inte på namnet, men... eller man kunde köpa saker för Robux. Eller Robux, eller vad man nu säger. Jag gillar min Preussen. Vad är det som händer? Hussars. Oj, det här vill jag prova. Bagglor ska jag ha. Okej, det är bara 3 minuter kvar. Tror jag. Här står en massa Preussen. Oj, här är en bro. Man ska... Det där är farozon nummer 1 typ. Oj, kolla, hans häst blev nedskjuten. Han själv blev mördad. Man är osmart om man springer. Vänta, om vi ska köra den här igen. Nej, jag ska inte ha kavalleri. Jag har den här och sen ska jag ha officer. Och Preussen grenader. De provar jag. Oj, jaha, man kan gå rakt över. Det har jag faktiskt inte tänkt på. Men oj, nu är det en fransman här. Jag skulle vilja säga. Istället för att man kunde man fick skriva kunde man ha typ en voice chat. Här går någon. Tyr. Tyller Silent heter den. Han springer upp. Ja, han överraskar dem bakifrån. Smart. Nej, men usch. Jag hinner inte skriva. Ja, tur då man ser. Nej! Nej. En av dem han inte se. Men, kolla! Skjut honom! Man blir så irriterad. Men han var smart. Kan jag säga. Den där fransmannen. Oj, han var ju bra också. Oj, bara en kvar. Nu har jag den franska armén. Gått i land här och anfaller på preussiska lägret. Här är det någon. Står han AFK? Ja, han gör nog det. Åh nej, stackars dem. Hur var jag den preussiska fina flaggan? Boom. Ända nu. Vänta, jag måste pausa lite. Så nu är jag tillbaks. Det var bara att min lillebror började låta en del
särskilt, alltså. Så. Jag har mitt spyglass här. Hur långt ser jag dit? Och jag ser dem. Oj. Vem är det som blåser? Det var en fin sak. Här. Vad är det här? Oh! Aj. Okej, mitt spyglass. De bygger upp ett litet fort där. Det där är en fransman. Åh, hjälp! Det där var också en fransman. Help me. Vart är de där attans fransmännen? Ah! Vad håller du på med? Jag är din kompis. Okej, bygg upp lite mer såna där grejer. De är bra. Okej, jag går upp lite. Där kommer den. Okej, han håller på att bygga lite grejer. Ja, jag tänker stanna här och campa lite. Vänta, hur var det nu igen? Var det C? Ja, C. Okej, kan ni inte bygga lite mer? Aha, ni bygger lite här. Ni gräver. Nu jobbar jag också. Där borde vara en preussisk soldat. De är där och campar och bygger upp massa grejer. Jag ska se. Jag kan inte träffa dem. De verkar visst bygga upp lite extra skydd här. Okej. De kommer freeing coming from the hill. De rätter hela det. Ja, bra. Hörru, bygg lite mer. Skägg. Sapper. Jag vet inte knappt vad de gör, men okej, jag tar nog också upp min kikare.
tyckte man borde kunna fästa den här på sin pistol. Så blev det en sniperpistol. Hörru, jobba lite snabbare. Okej. Okay. Han sa, you come with me. Och ni kanske inte kan vet vad det betyder, så betyder det att du kommer med mig. Eller, om man, betyder det är typ en förkortning på engelska eller någonting av... Nej! Varför gjorde jag sådär? Man bygger upp en massa grejer. Och kan ha lite så här fuskigt. Ja. Okej, upp med pistolen. Jag sätter mig lite. Okej. Vi får hoppa ner lite här. Okej, jag tar min lilla spyglass. Okej, de står vid kanoner. Okej, bygg upp en liten bas. Det blir bra. Eller smakskit. Några sandbags. Okej, de är fyra. Men det klarar vi av. Vi är långt många fler. Okej, nu tar jag upp. Jag drar min pistol. Okej. En fransman där är skjuten. Är det där en av våra fiender? Ja, vi vann! Lite sönder deras grejor. Men nu slutar det här. Det var ju kul. Nej, nu blir det en ny sin. Men jag vill ha hugont. Men okej, då blir det först. Okej, jag röstar på farmen. Fugimarslän, där har jag aldrig varit. Okej. Astria. Nej, vänta. Nej, jag vill inte vara i Barbarien. Jag gillar inte dem. Det här. Och sen ska jag vara officer. Jag gillar inte de här gamla musköterna. Oj. Det här kan man verkligen säga är ett träsk. Har de några bra skydd som man kan ligga bakom och snipera lite på? Eller om man måste reloada. Vänta. M. Okej. Skim Rishers. To battle. Så. Oj. Men i den här skogen kan man faktiskt ta skydd. Jag ska bygga lite. Jag ska bygga en liten bas. Okej, jag har en handyxa. Men hur... Jag förstår inte hur man bygger grejer. Jag vill hugga här! Jag vill bygga! Hugg ner gräset. Vi hugger ner det här trädet. Varför går det inte? Oj, han drunknar. Åh nej! Nej! Hjälp!
Oj, oj. Jag visste innan man kunde drunkna. Okej, då vet jag det. Jag ska bara officer nästa gång. For my dad. För min pappa. Folk är skämtsamma. De kör kanske inte riktigt på blodigt allvar. Han spelar musik. Om jag vore du så skulle jag sluta spela musik. Du blir nog skjuten nu. Han spelar musik. Det där är inte så passande. Okej. Oj, han blev skjuten, visst. Vandrar han iväg. Men jag undrar hur man får sån där hammare. Vilken uris. Äsch, jag är med i Bavarien. Bavarien. Skimrishers. Jagerkorps. Officer. Ser de olika ut de här? Frivilligsjagerkorps. Men det låter bra. Frivilligkåren. Men det är bra. Tut tut tut. Folk är skämtsamma. Nah bro. Jag har ju fred. Okej, han gick iväg. Kanske var att han aldrig ville slåss. Jag kanske hörde stå lite tag. Ja, det tror jag nog. För mitt headset hade åkt ner ganska långt. Här sitter en grupp med österrikiska soldater. Där kommer han igen. Hej. Tänker ni skjuta honom? Okej, han blev skjuten. Han spelar fortfarande musik. Vilken konstig trumpet han har. Det känns som att han har någon på kungen nu. Alltså, det kanske inte är jättesmart att gå ner där. Oj, vad var det som hände? Tar det här aldrig slut? Det verkar inte göra nu. Åh nej. Eller om jag kanske jag ska se, för nu gick jag med i bavariska lag. De är två och de andra är fyra. Jag vet inte. Jag går ut ur det här.
Det här stänger jag också nu. Ja, jag ska köra ett annat av mina... En annan av mina favoriter. Då går jag igenom på My Recent. Och det här. Ostfront 1944... Nej, vad säger jag? Ostfront 1941 till 1945. Det gillar jag också. Då har man hur många liv som helst. Det är kanske lite orealistiskt, men det är ändå kul. Blood and Iron. Det är jättekul, men man har bara ett liv. Det är realistiskt, men man måste vänta ganska länge innan man får köra igen. Okej. Okay. Jag går med axelmakterna. Jag tar Zapper. Nej, jag tog Zapp. Aha. Och jag läste fel. Det stod Karo 38. Den här Kar någonting, men det var visst. Men det var det visst inte. For Deutschland! Jag älskar MP40. Oj, oj, vad många. Jag tror jag inte tvingar en enda. Där inne är någon. Nej, jag har slut på skott. Åh! Aj, aj, aj. Nej! De capturerade en av våra baser. Men ändå, vi har ganska mycket trupper här utanför. Är det någon här inne? Nej, han är död. Om jag går och tar tillbaka vår lilla konstiga bas då. Så. Men nu hade jag oturen att spana direkt. Typ exakt. En sekund efter att de hade tagit tillbaka basen. Så... Eller en sekund före var det. Och jag... Om ni inte har fattat det så... Kanske jag ska förklara... Vad det här är för någonting. Måste jag reloada. Okej. Go for them! Jag får ganska mycket kills med den. Nej, nej, nej. Out of ammo. Så. I det här läget är faktiskt inte det här vapnet jättebra. Ja, vi har basen. Okej, jag ska passa på att reloada när jag väl har chansen. Okej, nu... Okej, vi kan väl... Jag tycker att alla borde sätta sig på att defenda basen. Nej, för vi leder ganska... Det är inget bra prickskyddsvapen, för det... Liksom... Där kommer någon. Träffade jag inte honom någon gång. I sådana fall var det nästan konstigt.
Okej, jag måste... Jag går och tar hand om honom. Åh nej, de kör för en liten offensiv här. Oj, vad? Ah, hjälp. Så där. Nu är han i alla fall förkörd. Men de körde för en liten offensiv här, vad jag såg senast. Är den nedbruten? Nej, den var inte alls nedbruten. Oj, kolla, nu kommer förstärkningen. Men vänta, är det någon som för defender vår bas? Ja, Ghost gör det. Fast vi har inte jättemycket defend. Nej, nej, nej. Hur? Jag tyckte jag laddade om nyss, men... Okej, bra. Jag tror jag kör typ ett skott där. Så jag behöver nog inte ladda om. Okej. Nej, vänta, vänta. Det kommer fiende styrkor. Okej, vi har inte jättemycket trupper här. Ja. Där jag Okej, nu hade jag slut på ammo. Okej, de går lite här på sidan. Kan jag få... Aha, jag har redan stöd. De är någonstans här. Ja, jag såg honom. Okej. Slut på ammo. Okej, nu är det här inte så smart. Men... Charge! Attack! Aj. Vad var det jag sa? Det var verkligen inget smart. Men nu... Kan jag faktiskt kolla... Aha. Men det verkar inte vara någon som var på väg mot oss. Jag ska kolla. Oj, de är ganska överlägsna i antal. Var de faktiskt ännu en universitet? Det stämmer. Oj, de är så många på den där flanken. Vem är det som... Okej, han... Va? Okej. Oj, de har som krypskytt där som... Hjälp! Hjälp. Vad var det som hände? Okej, det var någonting som hände där. Åh nej, de går för offensiv. Men här står jag med min... Vad är det som hände? Aj! Men vad var det som hände, det lilla... Nej! Skjut dem! Okej, vi behöver förstärkning här. Stor förstärkning. De capturar snart vår bas.
Aj! Okej, Anne. Okej. Läget är lite på mer under kontroll. Men oj, vad vi saknar. Vi behöver förstärkningar här på östfronten. Oj, det... Nej, jag har slut på ammo. Det där hade varit bästa stunden. Stackars de där, de bara... Aj, aj, aj. Okej. Åh nej, vi behöver seriös förstärkning här. Kolla, här är en. Där är en. Där är en. De har typ tagit oss. Nej, men om vi inte får förstärkning inom kort så kommer vi förlora. Så, nu får vi i alla fall lite förstärkning av mig. Okej, nu har jag läget lite. Skjuta dem! Ladda dem. Åh, hjälp! Okej, vi dödade varandra. Ha, men jag bara... Jag fick vänta i 2 sekunder. När jag kom in igen. Haha. Alltså det här går jättebra för oss. De ligger under oss med 40 XP. Det ser man... om du ser min muspekare nu. Över, här ser vi ryskarnas... ryssarnas. Och här ser vi... tyskarnas. Eller sovjeternas om man ska vara noggrann. Och bara rushar, det är inte så smart. Men vi har en fördel med, för vi har en massa skydd. När vi rushar. Jag tror att det min dator laggar lite. Och där kommer de. Ah, hjälp! Åh nej, vi behöver förstärkning. Den är skissa. Han faller. Oj, nu har de mindre än 100 XP. Usch. Nej, nej, nej. Den där skuskana. Okej, han är död. Oj, min död. Nej. Out of ammo. Oh, där satte någon. Okej, 6 minuter kvar. Oh, hjälp! Jag tror att det är så. Det kommer upp typ... Men nu kanske typ här på skärmen. Så kommer det upp 1 XP när man dödar någon. Det kanske... Antingen så sänks ryskarnas eller våra fienders XP eller så höjs våra. Jag tror nästan. Eller så sänks våra. Nej, det kan inte, men då skulle det stå minus XP. Och de skulle vara dumma, de skulle de inte kunna räkna. Okej. Här ställer jag mig. Okej, det händer inte så mycket.
Känns det som. Så jag gör så här. By life. Okej, okay, jag har en annan rushar fram. Attack! Och nu skjuter graven. Sådär. Ah, jag fick koll på några, men de verkade döda mig lite. Okej. Okay. Läget är helt under kontroll. De ligger fortfarande under oss, men typ 40 XP. Okej, okay, nu har vi chansen typ. Att rusha dem. Till attack! Okej, okay, nu har vi inte så mycket. Jo, faktiskt. Jag såg inte det. Jag såg bara inte det. Där snur man på taket. Okej, okay, nu rushar jag in. Hjälp! Så, han är mördad. Jag ska försöka capture deras boss. Det kommer jag aldrig lyckas med. Jag kommer inte lyckas med det här. Nej, hur är detta möjligt? Hur capture F? Haha! I am the one. Hur då ni lägger? Ingen mer kan se mig. Kom och hjälp mig. Please! Tyskar! Hjälp mig, jag har capturat deras bas. De verkar inte vilja ha den. För nu så det kommer ingen att anfalla. Men vi har redan capturat den. Oj. Det här känns verkligen. Det här är ju blixtkrig. De var egentligen ganska. Är det här menens verkligen levande? Men den är inte levande. Okej, nu kör vi lite. Attack! Capture bossen! Ta deras bas! F! Yay! Vi capturade deras bas. Ja, men sådär. Nu har jag kört lite. Så nu är det nog dags att avsluta. Så hej då!